Able pour voir. Ok. Och det är bra. Mycket bra. Så. Det räcker så. Fan, akta dig lite. Va? Men nu, vi behöver inte överdriva det här ju. Vadå, vi måste ta i lite. Du sa det var skottlossning. Ja, men det räcker ju. Det är som det. Vi har ju sagt att det ska... Motherfucker. You motherfucker! A cockroach, a fucking shell at me. Shit, you fuck us up. See, fuck off. Ja, det är bra. Det räcker. Fucking shit, alltså.